Hej Göran, där sitter Nej, du och jobbar. Ja. Ska vi se hur Göran gör när han ska diarieföra alla sina, de här bilderna. Han håller på att jobba för fullt här med att få dem diarieförda. Ja. Sådär. Man kan göra så här också, men ja, just. Jag försöker att sätta upp dem då på, jag sätter upp dem här, ja. Och sen så tar jag bild på dem här istället, och ja. Sen kan man då skriva på bilden vad det är. Ja. Här var ju från, det där är från Norrköping faktiskt. Ja, det är så du Stora gör när du diarieför då, och det dina där bilder. Är, det där är lite grafier som ja. Jag har gjort för 40 ja. År sedan. Ja. Som en kille som heter Jannes Rambo i Stockholm hade en låda ja. Till Brusewitz och alla möjliga då. Ja. Som vi, vart efter vi har tryckt ett blad, då har vi lagt ett arkivex och sådana. Ja. Och de är faktiskt till salu nu. Ja. Och det är från ja. Hela Sverige. Ja, jag ser det. Jag har sett att det är mycket. Ja, men så där jobbar du. Ja. Mm.